god morgon, hör fåglar sjunga glatt. Och det var det jag kunde. Jag tycker jag börjar den här lilla vloggen här. Jag har varit vaken ett tag och lagt in tvätt. Och sen så har vi rensat ut en massa gamla produkter och gammalt smink som vi ska lämna in på Kix. Jag visste inte ens att man kunde lämna in sånt på Kix, det är skitbra. Och sen så ska vi åka till... jag ska prova ut kläder för jag ska vara modell för Peter Englund. Och sen ska vi åka hänga med vår kompis Axel. Och så har hon precis vaknat. Jag bad henne att lägga sig i soffan innan för att jag skulle tvätta alla våra sängkläder som jag inte tog av igår. Och nu ska jag göra lite kaffe till henne. Älskling. Koffe. Men gud, här är ett litet bord. Jag kan ställa den på ju. Kan jag ställa ner den här på en plats? Mm. Jag är rädd för att släppa den. Så. Så. God morgon. God morgon. Ska de få följa med mig ner tvättstigen? Eller vill du ha dem för dig själv? Jag vet inte, de kan följa med dit. Också när jag sorterar eller sorterar sopor. Citerar tvätt. Alltså, när jag vaknade i morse, då var det frost överallt. Och det var så himla fint. Har du visat vart julpynt? Ja, men här är en. Det där är så. Den har lyst hela natten. Mm. Jag måste komma ihåg att släcka den. Ja. Och sen så här har vi någon julstrumpa med... Vad var det i den? Presentpapper och sånt. Ja, snyggt. Och sen så en liten sån. Hur lång typ. Så har vi lite tomtar överallt. Där är en tomte. Och där är också en mega fin. Okej, är det också en ljusstake? Ja. Mm. Jag och Sara. På en julkula. Ja. Och där uppe har vi en liten intruder också. Där är en sån här gubbe. Och lite så röda volangon som också är väldigt juligt. Vi ska ju köpa mer. Ja. Julpynt. Här, ytterligare. Och det är typ så långt vi har kommit. Så här ser hallen ut at the moment. Jag har rensat gamla produkter. Och här är skräp som jag ska gå ner med. Och tvätten är redan i tvättstugan. Så att då hänger de med mig då. Ja, visst. Häng med! En sak som jag tycker är otroligt, otroligt viktigt är att sortera sopor rätt. Alltså, det är... Det är väldigt lätt om man ser. Man ser ju här. Här ska plastförpackningar vara. Välpapp. Grovavfall. Metall. Det är inte svårt. Men likt förbannat. Så slänger... Nu har de ju tömt, vilket är skönt. Men likt förbannat så händer det hela tiden. Att folk bara slänger och inte bryr sig. Och jag känner bara så här. That's the least you can do. Sopsortera bara. It's not fucking hard. Det här är nya tvätt. Alltså det är tvättmedel som Sara fick i ett bil hem från Trångslingen. Och de här luktar så gott och de är så bra. De är väldigt miljövänliga också. Vilket känns som att det blev typ som ett tema på den här vloggen.
Sara. Hörde de direkt att det inte var vi? Att det inte var jag. Jag sa att jag blev en Sara. Okej. Vi har ett paket här som Eden ska öppna. Paket. Jag har fått upp reklam för proteringsstudio.se på TikTok. Så jag köpte det här 9 oktober. För att jag skulle ge det här till Eden i 2-årspresent. Den 22 oktober. Vi fick den här nu. Den 22 november. Alltså nästan 2... Och fy, man flyga. Jag flyger. Jag får flyga. Så här är en 2 månader för sen 2-årspresent. Okej, en månad för sen är den faktiskt bra. Ja, ja. Men jag köpte den för 2 månader sedan. Ja. Fast du vet redan vad det är. Ja, men jag vet inte vad det ser ut. Vad det ser ut. Titta. Nej, typ, jag tror det här är vår bästa bild. Mm. Åh, gud vad nice inuti. Är den skön? Ja. Här snackar vi sköna kläder. Åh, den var jättefin ju! Kolla på din arm också. Vad står det där då? Yes. Jag är jättesara. Jättefin. Tack älskling. Varsågod. Hämta bilden i ramen då så får man se vilken bild den är ifrån. Där har vi dem. Radarparet. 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 Säg Oreo. Jo, vad? Oreo. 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 Mord. Mord. Ibland glömmer jag bort att jag är ihop med en skåning. Så häromdagen när Eden skulle säga Oreo. Du sa, men du säger alltså, det på engelska, Oreo. Oreo. Men, Oreo. Alltså, när du, men först sa du Oreo. Oreo. Jag bara, förlåt, vad är Oreo? Oreo. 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 Boom, boom, boom. Jag bara säger Oreo. Oreo. Det var ändå kul. Ja, det var jättekul. Superkul. Jag tycker att den är så rolig. Åh nej, Pepsin står framme. Om Pepsi står framme så kommer den bli ljummen ju. Det ser ut som man kan kyla den igen. Smart. Ställ den fri. Ställ den på frysen. Jag vill ställa ut den här va. Den här granen mot 10-10. Gör den? Ja. Shit, jag längtar tills vi flyttar större så vi kan ha en inflyttningsfest och bjuda på bål. Det var jättegulligt sagt. Så vi kan bjuda på bål. Och så kan vi göra egna... Alltså, vi kan gå all in och göra så här snittar och sånt. Mm. Och så kan vi göra tävlingar. Ska folk vinna? Kan vi köra kurragömma för att vi kommer på en stor lägenhet? Nej, vi kör Marco Polo. Marco! Alltså, vi körde ju den här på nyår. Ja. Jag hörde sin grav. Nej, jag kommer. På nyår så var Sara och jag här med vår kompis Jade och min kompis Emma. Just det, det har jag glömt bort! Och så har vi liksom ett jätteroligt spel. Ett spel som man kan köra. En dryckeslek liksom. Och så är det lite olika kort och så står det massa olika saker. Och så på ett av korten så står det kör Marco Polo. Mm. Och jag såhär 23 kvadrat. så att då liksom kommer Jade, hon lägger sig typ så här bara mitt på golvet och hoppar. Nej, Jade letar va? Ja. Ja, vi var ju lite fulla så att vi liksom bara satte oss ner. Det var roligare när det hände. Den känner jag nu. Men det var kul att Tristan och Jacka var här och vi körde. För då hoppade Tristan in. Ja! Under diskbänken. När vi körde kurragömma. Ja. Nej, det var Marco Polo också. Nej, det var kurragömma. Nej, vi körde Marco Polo. Nej. Jo, jag lovar. Nej. Jo. För Tristan var knäpptyst. Ja, han, jag har fått han fuska. Men jag var ju där under som Marco Polo. Ja, just det. Jag var ju där under. Jag trodde att det var ett skitbra jämställe under sminkbordet. Men Tristan hoppade verkligen in under diskbänken. Ja, alltså, grejen är såhär. Jag stod och lagade mat. Och så skulle alla gömma sig och Tristan kollade mig och bara, vad ska jag göra? Så jag bara så här. Jag öppnade liksom skåpet till under diskon. Och vi har ju ganska så här djupt hål in där under.
Så jag tog ut papperskorgen och bara in där till Tristan. Så han gömde sig där inne. Och vi hade bjudit över vår granne Fredrik då. Så han letade efter alla och han hittade inte Tristan. Så till slut fick Tristan komma ut själv. Det var helt toppen. Ja, det var kul. Ja, det var roligt. Ja, ska vi störa? Mm, men vi måste äta också. Ja. Alltså jag har varit lite sugen på pyttipanna nu plötsligt. Ja, vi har ägg och pyttipanna i frysen. Vi har inte ägg. Jo. Och vet inte om vi har pyttipanna. Nej, äggen slut. Mm. Pyttipanna har vi, det såg jag andan bara när jag letade efter något. Mm. Men hur mycket vi har vet jag inte. Men man kan inte äta pyttipanna utan ägg, tyvärr. Hä? Går inte. Okej. News to me. Okej, ägg och pyttipanna. Nu har jag fått sånt ägg. Det är alltså bara idéer. Så pojtig! Jag såg den när du såg den. Jag hade en sån här facetime med mamma och bara, vad har du bakom dig? Det är det bästa som har hänt mig. Nej, nu ska jag fortsätta städa blandsyg och sånt. Jag kommer vara... osocial. Off the grid. Okej. Okay. Hejdå. Plötsligt ont om tid. Vad bra! Det är så himla bra när två tidsoptimister är ihop med varandra. Jag har i alla fall stekt lax. Jag har värmt ris från häromdagen i airfryern. Jag vet inte om man kan värma mat i airfryer som är en mikro, men så fick det bli. Jag håller på att göra en sallad som är inspirerad av Edens föräldrar, en sallad som de brukar göra nere i Skåne. Då har man sallad, gurka, vitlök, vegeta, lite olika vinägretter och alltså den är så god. Den är riktigt bra. Jag brukar hjälpa till att göra den när vi är nere i Skåne, så att liksom lärt mig finessen av att göra den här salladen. Så jag har gjort en sås med crème fraîche, vitlök, citronpeppar, rödlök, tonkaviar. Vi hade inte rom hemma. Eller vänta, är rom, alkoholen och rom äggen från en fisk? Jag är lite osäker där. Jag vet att rom är en stad också. Men så här ser den ut. Så har vi laxen, så har jag stekt vitkål och så hade jag i bladspenat också. Så det var det. Ska bara göra klart salladen. Jo, problemet är ju att tydligen ska vi iväg. Vi har en tid att passa klockan 2. Och jag är osäker på vad klockan är nu. Egentligen ska den här salladen få stå och dra sig lite så att kryddorna och vitlöken kan gifta sig. Men Eda sprang precis ner till tvättstugan och bara, ät utan mig, vi har inte tid att äta tillsammans. Så då får jag väl äta själv då. Jag har stått där och kämpat i köket. Fast det finns ju värre saker.
gott. Jag tänker att fisken får ligga på en bädd av kål och spenat. Gud vad gott! Alltså någonting som jag gjorde jättemycket när jag bodde hemma hos mamma och som mamma gör fortfarande tror jag. Det är att steka vitkål i smör och ha på vegeta. Ah, det är så gott. Oj, oj, oj. Och jag är en sån som inte äter skinnet på laxen. Så det tar jag av. Aj, vad varmt. Fy fan vad gott. Det här är ris från häromdagen när jag lagade en HelloFresh-middag. Och då skulle man steka riven ingefära och så hade jag i vitlök också. Och sen har man i riset och sen vatten och så får det koka. Så det är liksom ingefära och vitlöksris. Det är en sån jävla smart grej att steka grejer i kastrullen först. Och sen ha i ris och vatten. Så får det smak. Jag brukar också koka ris med hönsbuljong. För att få lite extra flavor. Så. Ska vi ha såsen där kanske. Här har vi min lax på vitkål och spenatbädd med en spicy salad. Det är inte alls det. Ris och sås. Let's eat. Och om ni undrar varför jag ser så jävla äcklig ut i håret så är det för att jag har haft i rosemary treatment i hårbotten och arganolja i längderna. Det ser ut som att vi redan har tänt adventsljusstaken. Men det har vi inte. Det är ett gammalt ljus som jag satt över där. Ifall vi glömmer tända första advent så har vi tänt ett ljus redan. Oh my god, klockan är 10:01. Nej, åh fy fan stress. Stress. Okej. Vi ska få ett first impression på maten. Laxen god. Vitkålen och spenaten god. Riset gott. Såsen var god. Men den smakar inte så mycket förrän man svalde den. Det här var en bra lunch. Alltså det här var för jag älskar. Nu är ju inte den här videon betald reklam för HelloFresh. Men jag brukar jobba med dem. Men det är så skönt att få hem HelloFresh för att det är skönt att ha grejer hemma. Så att om man, alltså så här, man kan ju följa ett recept men man kan ju också freestyla lite om man vill. Gott. Jag är äntligen klar med tvätten. Då sa jag i duschen och jag äter. Jag tror klockan är typ 10:01 och jag har typ 20 minuter på mig att typ duscha, klä på mig och sen måste jag dra härifrån. Min familj, eller min... Men vi har ett familjerecept. Min pappa, eller halva min släkt... Halva min släkt är från Österrike. Pappas sida. Och då finns det en speciell österrikisk sallad som vi gör där. Som har blivit lite av ett familjerecept. Och så har hon börjat göra det nu. För att vi fick en av ingredienserna av min pappa. Och det smakar precis som hemma. Kanske borde tillägga också att när jag var liten, eller bodde hemma, så åt vi lax, potatis och romsås och sallad varje fredag. Och då var det liksom den här speciella österrikiska salladen. Och det smakar precis som hemma. Helt underbart. Jag håller på att lyssna på en bok nu. Som heter It Ends With Us, tror jag. Om det är ettan, då är det den jag lyssnar på. Och den är väldigt bra. Men den är lite hemsk. Vad är klockan? 13:35. Jag tror inte jag kommer hinna. Jag kom på att jag behövde ta schampo i håret också. Det hade jag glömt. Vad står inte dörren där det kommer? Hallå? Jävlar, vad skägger du nu? Jag ringer att det är djävul. Jag ska vara tomt.
Jag ska vara tomte. Har du ett korståg eller? På riktigt känner du det. Var det det? Ja. Korvstråganoff. Och så att du säger korvstråganoff. Hej Axel. Oj. Det ser som en... Ja, men jag kan inte följa... Alltså, egentligen så ska man följa upp skärmen så. Men min skärm är paj, så jag kan liksom inte se någonting med den. Okay. Så jag måste alltid ha en nerfälld. Så att vi är hemma hos Axel nu. Hejsan. Hej, hej. Wow. Jag är Axel. Varför får jag lite boomer vibes av... Det här är min pappa. Det här är Daddy Axel. Så gammal är jag inte. Vill du ha barn? Alltså, always the deep questions. Vill du ha barn? Men din är som speaking of daddy. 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 Sen också så här, måste man bestämma sig när man är liksom ung 20 någonting. Hur gammal är du? 25. 25. Ja. Han är väl ung 25. Han är ett år eller jag. 98. 99. Jag är. Alltså jag fyller 30 om 4 månader. Oj, just det. Hur känns det? Det känns bra. Vad önskar du dig? Skoj. Jag får inte så många gånger. Alltså, om du inte vet vad jag gillar i det här laget så köp ingenting. Är det bara en katt eller? Nej! Jätteallergisk. Vill inte ha en katt. Men jag känner också, alltså det är få människor jag har varit hemma hos som det inte luktar så här instantly kattlåda så fort man kommer hem till dem. Jag vill inte bo i ett kattlåda hem. Bajs och kiss. Nu ska vi se. Här. Be real. Oj, det var länge sedan jag la upp en be real. Ska jag göra det? Säg det. Ni får vara med på min be real. Är ni beredda? Beredda. Vänta, jag tar mig blixt. Okej, 1, 2, 3. Åh, cute! Ni är med på min beril. Sara? Ja? Varför blir liksom bara vissa blad då och då gula? För att de har näringsbrist. Så jag brukar bara plocka bort dem. Jag har plockat bort, jag har plockat bort 2 blad från ditt elefantöron. Det var det du... Och så har vi vår pausunderhållning här. Duktig älskling. Gillar du din tröja? Ja. Vad sa du nu? Någonstans hade man ju velat att bokstäverna var åt andra hållet. Om du håller ner din arm. Alltså att det var, alltså det liksom är S. Mm. E. S. Men den är faktiskt, vill du ha hjälp Axel? Ja. Är det Nobel 66? Bjuder du på en Amarone? Ja, men den måste lyckas. Amarone? Amarone. Det är fint vin du. Nej. Vad fan har du gjort? Det är det jag hjälper. Du vet vad du har gjort. Ja. Jag kom på nu. Nu ser du mig. Vi sitter och jammar lite här. Men jag kom på att det är typ på pricken ett år sedan som vi gjorde min jullåt. Skål. Oh, happy one year anniversary. Nu börjar ju folk släppa sina jullåtar, så då får ni ju passa på att lyssna på min jullåt och lägga in den i era julspellistor. För jag kommer fan inte göra en ny. Bestick eller ska vi ha det separat? Det ser mörkt ut. Mörkt. Det ser mörkt ut. Thank you for supporting my small business. Cute. Oh,
gulligt. Okej, okay, jag måste ta tiden och beställa dem. Thank you for supporting back on with. Vi måste kolla, för jag tog två med tofu och en med kyckling. Ja, ska du käka tofu? Ja. Jag blev inspirerad av Axel och ta. Hur mycket var oss var det? Eller så finns det. Oj. Det är kanske en storytime off cam. Vi tar det. Okej, då ska vi se. Men this fan, is definitely bara, chicken. Bara flö. Mm, det är kyckling. Kyckling. Eller kan du bara korta ner ben lite? Alltså, vi har haft en diskussion innan. Kan inte berätta. Kan inte du bara bli kort? Kort. Ska jag äta min? Ja. Yeah. Alltså, kolla gullig klistermärke. Gulle. Thank you for supporting my small business. Det är faktiskt jättegott. Okay. Måste jag ju kolla vad det var för hemsida jag beställde ifrån. Ja, jävla. Bra. Vad är det som håller mot? Harry Potter, the boy you live has come to die. Over the corner. Så man kan säga det så, det fortfarande blir... Det blir fortfarande powerful. Blir det? Nej. Jag blir lite grivig. Ja, det här var trevligt. Ja, det här var riktigt bra. Det var jättetrevligt. Trevligt. Vad ska vi ha för favoritlåt? Men kan du sätta igång Jungle's Drop och se vad vi tycker om den? För den tycker jag är lite mörk, typ. Vilket album? Nej, vad fan. Någon som har Det är ett äldre album. 99 är luft. Det är bara låt. Lyssna, ni ser över den. Mm, jag tror det. Gullig. Fuck. Kör drops nu då. Delar vi Spotify? Ja, vi är snåla. Ser du mig som en tjejkompis? Ja. Yeah. Fy fan, nu fick jag det på film. Filmar du? Sara, du har sovit. Och jag tog en liten nap. Var det skönt? Ja, du är så himla trötta på den skorsen. Hej då, vi ses. Adjö. Natt så gott, min vän. Jag kan inte texta mig. Var glad som jag, för allt känns bra. Och jag vet att vi ska ses igen. Vi ses snart igen. Hej då, vi ses. Adjö för väl. Godnatt. Sov gott, min vän. Wow. Men du ska ju sjunga stämmor ju. Jaha, jag tror vi ska sjunga fast. Natt sov gott. Åh, kom min outfit om man. Slay. Den var så. Ska du visa att du har det? Fire. Ska du visa att du har visst om hela Axels garderob? Ja, gud, det måste jag säga. Så att när Axel satt och poddade så kände jag att det här behövde en remake. Så jag vek det här och lade upp hans shorts där och vek hans brallor. Och sen fick jag faktiskt för mig att vika hans kära handdukar med. Och lakan. Gulle. Hur känns det? Hur lång tid tog det? Men 40 minuter kanske. 40 minuter? Ja, men typ, jo. Oj, men då sov jag i 40 minuter. Ja, men du fick ändå en nap. Du var out. Lampan var släckt. Ratatata. Ratatata. Alltså betyder det att jag måste resa upp? Mexikana. Fuck. Den är så anonym. Liksom. Kameran är där. Gå till en spegel och filma dig själv i spegeln så att de som kollar ser hur anonym kameran. Eller hur lång du är. Fuck. Man ser inte riktigt det. Oj, vi måste ändå ha så här som man ser. Så här, Axel är så här lång. Mhm. Han är 3 meter. Får du stå rakt också? Du är så liten. Jag är bara ett huvud. Ja. Du är bara ett huvud. Jag är ännu kortare. Där kommer. Ja, trippta trull. Håll kameran så. Trippta trull. Oj, så. Kom, Sarah. Ni är lika långa, typ. Nej. Jag är 1,74 och så är 1,68. Jag är 1,97. Men bredvid Axel då. Är du 1,97? Japp. Nej, vänta. Alltså, jag kan verkligen... Det här är perfekt om man ska gå på konsert. Du kan liksom se allt ändå. Ja, och ingen bakom mig. Jag brukar stå på toa när jag är på restaurang. Nej, jag är på konsert så brukar jag stå så här på toa.
Jag övar på min. Jag står och gungar på, från en fot till en annan. Ja, jag tror mig. Men här jag ser ni hur anonym min kamera är. När jag plockar upp och börjar filma. Det här var för folk bara, vad är det där? Är det här en kamera? Hur är det där en kamera? Va? Testo. Nej, just det där var blabba. Bla. Time out! Just time just out! Jag kan stå på händer och armhävningar. Ja, det är lugnt. Okej, okay, så. Mm. Och sen, står vi på mattan. Okej. Har din medicin gått ur kroppen? Ja. Oj, jag blir kissnare idag. Men dags kissa. Jag följer med. Vill du bajsa? Lite. Mr. Poopidipoop. Alltså, är det någon som vet om jag har platt? Platt hår. Och lent också. Men allvarligt, känn på mitt hår. Oj. Vad lent. Och platt. Lent och platt. Och platt. Platt och lent. Kolla, det här är gamla loggan. På Extra. Uh-huh. De har bytt logga. Va? Så när du går och köper Extra sluta. Igen. Då kommer det vara en annan etikett på. Men tänk på det när ni går och handlar. För jag såg på Reddit. Att det är nya... loggor nu. Right. Det kommer stå extra med ett litet e. Varför då? Det undrar jag också. Är det en annan skillnad? Nej, det är... alltså, den ser inte lika extra ut. Nej, men de har liksom downsizat e-et. Right. Så det blir inga mer versaler någonsin i... Inga fel till och med. Extra. Ska du boykotta extra nu? Ja. Och sällan som jag glömmer filmat att avsluta en vlogg. Vi får se vad som händer i nästa video. Jag känner att varenda gång som jag vloggar nu så är det Eden som är i tvättstugan. Och jag måste komma på någonting roligare att hitta på i mina vloggar nu, känner jag. För att jag har fastnat i en loop där vi bara gör samma sak hela tiden. Så att om det är någonting som ni verkligen vill se på kanalen, let me know. Annars får jag komma på någonting tills nästa gång. Men ni får ha en toppen vecka tills vi ses nästa gång. I love you, glöm inte bort att prenumerera, gilla videon. You know the drill. Instagram, I love you. Bye. I now got someone.